Japp har givetvis ett intressant dygn för dig och alla andra spelare i Malmö FF när det presenterades en ny tränare igår. Hade du någon som helst aning om vem Allan Kuhn var och är? Nej, faktiskt inte. Jag hade faktiskt ingen aning. Men av det jag har läst lite på, jag har sett lite på nätet så verkar han faktiskt vara en väldigt bra tränare. Han verkar ha en spelare som jag tror passar i MFF. Så han vill spela mycket fotboll, både på marken och mycket bollinnehav och så här. Han spelar mycket offensiv fotboll. Så. Och det jag fått höra så då var det gott. Vad var det för liksom reaktioner som flög över dig när namnet presenterades? Alltså, det var väl inte så himla mycket liksom. Det var bara kul att vi fått en tränare på plats liksom. Sen får vi ta det när vi kommer tillbaka sen i klubben och så. Men du var satt där och googlade i alla fall? Ja, jag ser det. Så det kom upp på Facebook överallt så man har lite koll i alla fall. Varför tror du att ni vill ha en tränare som du säger som är en representant för spelande, den så kallade spelande fotbollen? Ja, så det har väl alltid legat i Malmös spel, det har spelat på det viset. Och eftersom vi har ju väldigt duktiga spelare som vill spela på det sättet, vill allihopa göra liksom. Så det är klart att vi måste ha en tränare som vi spelar på likadant. Kommer du, tror du att ni vill ha en större förändring än jämfört med det ni har haft under Harid? Vill ni ha en större förändring jämfört med det ni har haft under Harid i spelet? Jag vet inte riktigt. Det gick ju bra med jag också. Liksom. Vi gick ju bara spela i Europa så här. Men nu när vi spelar bara i Allsvenskan. Liksom, vi brukar ju större övertag på lagen vi möter där. Liksom. Och då skulle jag nog tro att vår spel skulle nu behövas ändras lite spela med boll på backen, liksom, och rulla med boll och göra det som vi är bäst på. Allan Kuhn har ju nästan bara varit assisterande tränare, vilket ju många kan tycka är märkligt att han fått ett sånt stort jobb. Hur stort inflytande tror du att Daniel Andersson kommer ha nu när man anlitat den här tränaren? Det är klart att han kommer att ha stort inflytande. Han känner till klubben väldigt bra laget. Så det är klart att han kommer att ge mycket feedback till den nya tränaren och coachen. Så här. Men samtidigt tror jag att det är väl tränaren som kommer att ha det slutliga svaret på det. Han kommer att säga vad han vill göra när det var det dags. Så här. Så det är klart att Daniel kommer att ha lite, men jag tror att det är tränaren som kommer att styra och bestämma en del. Och för egen del, intressant år, självklart, med OS i sikte utgår jag från. Ja, absolut. Det var skoj man på en del av det laget, så hoppas på det. Och som du såg nu så får du spela också här mot Finland. Utgår från att du upptäckte på träningen igår. Ja, jag ser säkert att vi har fått rulla på alla spelarna här, så det ska bli jättekul att få göra det så gott jag kan när jag får spela.